Oh, jävlar! Han är... Åh, jag knockar han! Ska vi pusha? Nice! Ja, vi pushar. Han är här till höger om... Åh, jag fick han också! Tjenare noobs och välkomna till Teiband spelar. Idag så spelar jag och UFO ett nytt spel som heter Ring of Elysium. Det är ett Battle Royale-spel som man utspelar sig på typ en bergstopp. Och egentligen så vet jag inte så himla mycket mer om spelet. Och själva namnet är ganska intetsägande. Men det var väldigt, väldigt kul. Och jag är ju ganska, alltså, jag har alltid gillat FPS-spel och third person. Det påminner lite kan man säga om PlayerUnknown. Eller det är inte bara lite, det är typ en rip-off av PlayerUnknown Battlegrounds. Och så sen har man snowboard eller man kan välja en glider. Eller så kan man ha typ en pickaxe och typ en liten linbana. Och då, beroende på vad man väljer, så får man mer plats i sin ryggsäck. Alla vapen kändes faktiskt ganska coola. Dock så var det inte så mycket rekyl. Och det kändes som att alla spelare var inte jättebra. Men bäst och bättre för mig och lilla UFO. Så jag tänkte lämna er med en lite nedklippt version av en match som vi spelade just här idag. När vi, spoiler alert, faktiskt tog oss vidare. Och jag hoppas att ni ska tycka det är kul att vi testar lite andra spel. Och om ni gör det, glöm inte att dra en liten like, subscriba, aktivera klockan. Dra en kommentar om vad för sockar du har på dig just nu. Och så syns vi i nästa video. Man går inte att sätta. Ja, det var till SMG, okej. Okay. Ja, precis. Ja, det är så här, det är det som är jobbigt. Det är det jag tycker är skönt i Call of Duty, att det är bara så här. Hittar du ett attachment är det bara sätta fast den. Ja, allt funkar på allt. Ja. Men jag tror att om du plockar upp ett så sätts det på det som du kan sättas på. Så ja. Du behöver inte göra någonting själv. Oj, vad är det här? Är det här en shotgun typ? Här är en FAMAS här nere. Ja, okej. Okay. Här det är var det en MP5. Men det vill jag nog inte ha. Smoke grenade. Assault rifle fick jag nu. En ass rifle? Assault rifle. Whee! Vad, hur många nakenrotter av 3 får det här spelet? Det var 10. 10, okej. 10 nakenmarsvin med tröjor. Det är inte dåligt alltså. R-dropper! R-dropper! Och där är den. Ser du här, dropper? Jag ser Southeast. Southeast! Ska vi... Vi åker snowboard dit. I uppförsbacke. Ja, ja, det går bra. Nu kör vi! Wow! Där kan du hoppa. Och ibland när du hoppar högt, då kan du stunta. Det är jättekul. Ja. Ah. Det här är ju coolt, alltså. Ja, ah, det är fränt. Varför har jag inte spelat det här spelet tidigare? Det är asroligt. Ja! Alltså, det påminner, vad hette det spelet som Ubisoft hade när man var så här snowboardåkare typ? Och några skidor och sånt. Ja, Steep heter det. Steep, det var ju jättekul alltså. Ja, det var coolt faktiskt. Morning är det nu. Jag ser att man inte kan skjuta när man har snowboarden. Ja, faktiskt. Hur får man hur får man en skoter egentligen? Ja, finns det skoter? Det vore coolt. Som hemma hos dig. Jag såg ju, det var det jag tittade på YouTube. Då var det en kille med skoter. Ja, men då finns det väl någonstans. Skotran. Man kan som om vi hade bil. Så. Okej, var beredd nu. Nu kan det ju vara fiender. Precis. Jag hör till höger. Ja. Jag har bara ett 2 gångers sikte, ja. Det är inte så långt. Nej, jag och har inte något bra heller, tror jag. Droppet är jättelångt borta, shit. Det kanske inte är någon som kommer gå efter det eftersom att det är mitt i vattnet, tänker jag. Ja. Går det att simma i det här kalla vattnet? Jo, men jag tror man bara kan hoppa ut där. Det är väl vad... Eller det kanske är... Nej, man kanske simmar. Men alltså, vem åker ut dit och hämtar den där? Ja, det gör jag det. Ja, jag täcker dig då. Ja, kör. Det kommer gå bra, Teiban. Jag tror på dig. Ja, det kommer gå jättebra det här. Jag har värsta monstertrucken här också. Jag tog fel håll från den här också. Det var ju mycket närmare från andra hållet. Snyggt. Mm. Den där borde du kunna åka ganska djupt med. Ja, det var... Hur djupt är det där ute? Ja, det är jättedjupt faktiskt. Ja. Jag bottnar inte. Nej, det är läskigt. Börjar du bli trött? Nej, det är lugnt än så länge. Ja, bra.
Vi ska bara se om det går att öppna när man är i vattnet här. Hur healar man förresten sen om man behöver det? Oh! Du har... Vad fan är det här för någon jävla nearby loot? Du har i inventoriet. Det är nian eller ifall du kör från inventoriet. Ja, just det. Ja, precis. De är norr. Det är inte så långt bort där. Jaha! Weehoo! Okej. Du får säga vart vi ska nu. Nej, jag vet inte. Vi är ju inom området, så vi kan ju kolla de här husen och så. Ja, ska vi kolla de här? Oj! Nu skjuter jag. Nu skjuter de på oss, va? Ja, vi tar det här huset och så campar vi lite. Ja, det gör vi. Vi klättrar in här så får vi se om vi kan komma upp. Snyggt. Oj, oj, vad är det här? Flemington. Oj. Fäller som är ensam hemma. De är precis utanför, va? Där, jag ser den. Hur nära? De är på västerut, två stycken. Alltså. En är låg. Träffade han ett par gånger. Yes. Jag tror de går in i det här röda huset som är rakt framför oss, västerut. Ja. Har man några granater? Nej, jag har några. Jo, eller du kanske inte. Jag kanske inte har plockat upp några. Bara. Men jag tror jag skadade han rätt rejält. Åh, oh, jävlar! Han är... Åh, jag knockade han! Ska vi pusha? Nice! Ja, vi pushar. Han är här till höger om... Åh, jag fick han också! Fan, vad sweet! Okej, men nu tar vi... Men då var det de två, tror jag. Så då fick vi båda. Eller du fick båda. Nu tar vi och kollar hans... loot. Medkits. Jag hörde längre västerut var det mer skott. Jag ser. Oj. Han är västerut. Backpack is full. Där. What the fuck? Dropp. Hur drar jag, får jag bort saker? Sydvästen. Du drar ut på höger eller vänster. Det är ju jättesvårt det här. Vänster. Oj, jag är så nära och knockar den jäveln. Där är han. Nej, den laddar om ditt gamla åbäke. Alltså, oj, jag hör ju hela tiden att jag träffar den jäveln. Var är han? Han är sydväst. Han är bland de här husen här. Bruna husen. Shit, jag skulle vilja ha ett bättre sikte. Ja, absolut. Men, finns det något long range sikte? Jag har inget på mig i alla fall. Lyckades du lägga? Ja, jag lyckades. Man, jag lyckades. Visst inne i tabben liksom. Ja, exakt. Det var inte det. Sen så säger han att men jag tror jag har för mycket. Kan man liksom splitta det? Skitsamma. Vi lär oss. As we go. Ja. Okej. Okay. Vad vill du göra? Jag träffar han ganska hårt. Vi kanske borde kolla läget. Vi måste ju hålla koll på cirkeln här också. Kommer den snart, eller? Ja, precis. Ja, vi måste nu ta oss västerut ganska snart. Västerut. Ja, vi är ju fortfarande inne här på något sätt. Åh, nu ser jag. Han pushar. Där. Åh, han är död! Yes, yes! Jajamän! Taberuni! Han hade ingen kompis heller, så han var dödad direkt. Jag såg. Det är dropp också där borta, ser du det ryker? Oj. Ska vi kolla om han har ett lite längre sikte? Ja. Precis, jag kollar runt här. Han hade inte så mycket. Och jag har 15 bandage, det kanske räcker. Vi ska faktiskt västerut, det är ju... Vi ska in mot droppet, men frågan alla kommer gå dit. Jaha, är det gula där vi ska, eller? Ja. Jaha, okej. Okay. Ja, då måste vi ju springa dit. Eller, nej. Kanske nej, där, är nej, inte det vi... Där kommer bli. Vi är i det säkra. För det osäkra. Ja, precis. Men då kan vi ju faktiskt chilla här. Alltså. Okej, här kan det ju vara någon. Dummisar. Vad är en så här hopfällbar bräda, eller? Ofta på Discord. Hallå? Tappar du Discord? Ja, du... Ja, det är lagg... Vissa bokstäver. Ja, men det laggade lite för dig också. Så kanske är någon med internet eller någonting. Ja. Eller Discord.
Discord. Discord kanske laggar. Är vi i det? Nej, vi är ju. Nu måste vi. Vi måste fortsätta till våra markeringar. Då kör vi det. Okej. Du får förbereda dig på strid. Ja. Kan man åka båten? Jag vet inte. Det här är läskigt nu. Ja! Ja! Men... Alltså, nu är vi ju typ i zonen. Så om vi bara håller oss i lilla byn här. Ja. Jag tänker om vi tar, vi kan ta ett av husen som är inne. Alltså, ja. I där det inte blinkar då, tänker jag. Borde ju vara fullt med folk här. Men det är så konstigt att det inte är någon som skjuter. För här, det här nästa huset här, det är ju inne i zonen alltså. Okej, är du beredd? Mm, ja, jag är klar. Ah! Nej, det var ingen. Entering safe area. Fast det var den här, för det var öppet. Ja. Nu kommer det faktiskt en kille på en båt. No joke. Västerut. Ja. Yes. Jag ser inte han, om han har någon kompis på båten. Ja, de åker ju vattenskoter typ. Eller? Alltså, det är lite svårt att se, för det renderar inte så bra. Det ser ut som en gammal, gammal båt. Alltså. Old Precis. Boat. Jo, han har fan hittat en båtjävel. Jag springer ner och så tittar jag lite grann här. Nu är det minus 14 helt plötsligt. Det svänger väldigt snabbt. Och om vi bara hade haft sniper nu. Ser du han? Ja, han är borta vid båten. Jag ser någonting som rör. Det är jättesmå gubbar där borta. Okej. Nu är det någon som skjuter där. 150. Han är inne i huset. Ja, typ bakom huset kanske. Okej. Nu kommer rescue-helikopter, den ska vi in i. vart kommer den? Den är ju precis vid oss ju. På andra sidan vägen typ. Ja. Så då, om man har tagit sig in i den, då har man vunnit eller? Då har man vunnit skiten. Okej. Så man behöver inte döda den sista. Precis, ska vi springa till helikoptern? Ja, alltså jag tycker du det. Alla kommer ju göra det dock. Ja. Okej, jag hoppar ner. Ja, jag följer med. Ta fram när. Shit, han skjuter. Han är uppe på balkongen. Ja, jag såg vad han sköt. Lever? Ja, jag lever. Oj, du är jättelåg. Har du några heals? Ja, jag har. Jag ställer mig bakom här och så. Oj. Det var ju några som har gått ombord redan. Okej, jag springer över till dig. Ja. Du kan hoppa upp helikoptern. Det finns fyra platser. Vi kör. Onboard 7. Nej, det är fan fort. Skjuter han. Nej, jag går dit. Okej. 3 seats remaining. Nu sticker vi. Go. Go. Go! Oh, tänk om vi kommer upp! Kom igen nu, Vo! Klättra! Nu klättrar vi upp! Nej, jag glömde trycka på knappen! Klättra! Kom igen! Det är ju någon här som åker snowboard! Nu kör vi! Woohoo! Ja! Vi gjorde det! Vi klarar spulet! Kolla, nu kommer det en till! Hinner han? Finns det någon timer? Varför är det ingen som skjuter på han? Vi gjorde det! Hej! Och helikopter! Vi är bäst! Ymir hit Dion! Few people survived. Ja, från sjö varandra. Kolla, Rosalina, UFO, Tabes, Stillnox. Ja, Coolt.